landat på nästa ställe, Våxtorp utanför Laholm. Och det här ser ju verkligen skitmysigt ut. Våxtorp naturcamping tror jag den hette. Så nu ska vi upp med förtält och grejer, och vi bor precis vid sjön och lekplatsen. Perfekt. Hej Robert. Brorsan är här. Om du håller denna. Får du visa dina skills här nu, brorsan? Ja, men jag får hjälpa Håkan med musklerna. Ja! Nu ska vi åka en flotte på vattnet. Den går över fram och tillbaka här. Mm. Drar du mig då, eller? Nej, du får nog hjälpa till. Den är ganska tung. Mm. Det är tung för mig. Så nu kör vi! Krabbor! Nu stiger vi i hamn! Bra kämpat, matros! Ny dag, och idag så väntar faktiskt Kungsbygget. Vi ska åka dit och roa oss lite grann. Men innan det så ska vi hinna med lite kubb. Dansar du? Titta på mig! Titta på mig, Maja! Titta på mig! Titta på mig! Titta på mig! Titta på mig! Titta, titta! Titta på mig! Det är rätt vanligt. Nej, men vilka är det som har hittat hit då? Från Romerlanda? Hej! Hej, hej! Hallå Emmy, gör du jättelängröddning på dockan här eller? Mot flotten! Vänta på Emmy! Oliver är redan över. Hej! Han sitter där och yogar eller något. Vad gör han? Han sitter där och mediterar. Nej, men ska ni dra på riktigt? Ja! Då får ni sitta ner. Ja! Hela riden. Vi kommer snart och hämtar er då. Okej. Okay. Sitt ner, Maja. Ja, då får du lova att ni sitter ner. Ja. Hej då! Blunda. Hej då! Hej då! Hej då! Ses en annan dag. Nu. Är vi framme på Kungsbygget? Nu kör vi! Kör ni med båten vill jag köra, mamma! Det är ingen båt, det är rådet. Det är rådet! Vad ska vi göra nu? Vi ska lägga råden! Det är såna här man sitter på. Man ser dem. Där är de. Ja, små båtar som du sa. Hur känns det nu? Sekunderna innan, eller vad säger jag? Jag måste bajsa. Ska vi klättra upp här? Men jag vill inte bajsa på mig. Nu ska vi gå. Woho! Kungsbygget, 10 av 10 möjliga. Skitkul verkligen. Nu börjar det av till campingen igen. Nu har vi kommit tillbaka till campingen. Och kör du, skjuter du din mamma eller? Nej. Thank you.
Är det Sveriges mästerkock 2021? Nej, ja, inte med den här grillen. Jävlar vad det brinner. Ja, du är med Niklas. Du grillar inte ens din. Jo, kolla. Ser du? Men man ska ju lägga den emellan kakor. Papper. Så det blir små. Antonina, det är papper. Det är inte papper, det är marshmallows. Det är marshmallows. Det är lite grillat nu. Grillade marshmallows. Vilken dag det blev, Mila, eller hur? Eller hur? Det blev en skitbra dag. Vi har gjort så mycket roliga saker. Och kungsbygget var verkligen att rekommendera. Nu ska jag bara försöka lägga den här lilla bönan. Ska jag säga godnatt? Godnatt! Godnatt! Åh, gosis. Ses vi imorgon! Hej då! God morgon! Är det inte fantastiskt när man vaknar upp så här? Ny dag. Nya möjligheter. Där har vi ett stycke barn. Där har vi ett stycke barn. Där har vi ett stycke barn. Jag har inget barn. Kickar vi igång den här dagen. Nu är vi på väg till havet. Nu har vi hittat stranden i varje fall. Och havet. Havet. Var det att bada? Inte så varmt. Jo, det är skitvarmt. Var det skitvarmt? Kake! Trygga minus. Saga, vad tycker du? Var det kallt? Mamma. Ser vi här till stranden. Vilken strand! Superstor, jättefin. Nu är vi tillbaka på campingen och det badas. Du har ingen kjol. Är det varmt? Oliver? Nej, är det varmt? Hon skottar. Åh, hej. Tre till då. Kom igen. Nästa 2-2. Som vanligt. Mot fotbollsgolfen. Oh. Vi
säga något riktigt fult ord. Säg att det är kul. Nej. Snyggt, Mason. Ultimata kisspositioner. Bara kissa rätt. Tänk om det blir Halloween. Oj, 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 oj. Vad måste det? Yeah! Det var ingen som såg det. 52 poäng fick Kobbo. Okej, vinnaren av fotbollsgolfen 2020 på Våxtorps naturcamping. Niklas, Nina och Håkan! Yay! Andra plats, Johan! Tredje plats, Jannika! Och sen Mia! Sen då? Sen Malin! Då var det bättre på dig. Bubble time! Märker du när ingen går upp? Mamma! Och bastu! Det är inga bubblor. Men vad är det? Det är inga bubblor för det är inga hörn. Bastubad. Wow! Här var det varmt. Kolla vad mysigt. Och sen här ut. Ta-da! Jag är det inne? Är det ju skitvarmt där inne? Ta av strumporna. Eller filmar jag? Jag filmar. De vill ha lite gott att dricka och jag kan fixa det. Du är jättebra på att dricka. Frågan är om du är bra på att fixa att dricka. Perfektamente, va? Här har de gummarna. Det kan bli lite kärlek ikväll. Perfekt. Nu är vi färdigbadade så nu är det marshmallows grillning på gång. Och dricka välling. Så gott. Perfekt avslutning på en fantastisk vistelse. Wow, kolla min marshmallow. Ja, blås på den. Det blir svart annars. Wow. Så, då är vi på vägen igen. På väg hemåt. Ja. Ja. Vad tycker ni om Våxtorps camping? Men vad tycker du? Jag vill stanna där mer. Alltså, var det så bra? Oliver, vad tycker du? Bra. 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 Banana. Det fanns ju fotbollsgolf, det fanns en sjö, det fanns badtunna, det fanns bastu, det fanns stor fotbollsplan och massa skog. Supermysig camping. Ja. Ja. Banan. Tack för att ni tittade. Jag sänker tumme upp eller kommentera. Hej då.